Hej, Netti här från Skrivande skola. Idag så ska vi prata om att inte skriva som du talar. Det här är en vardaglig genre. Det handlar om Vilma-meddelanden, alltså när du ska kommunicera som elev med din lärare. Då är det viktigt att hålla skillnad mellan talspråk och skriftspråk. Vi använder de här vid olika situationer. Talspråket, det är vardagligt, det är privat, det använder du med kompisar tillsammans med din familj och det är alldeles helt okej. Men så finns det ett skriftspråk som du ska använda i mera formella och professionella sammanhang, alltså när du är i skolan, när du jobbar, har ett sommarjobb så småningom. Det är det här språket du möter i tidningar och böcker när du läser. Men det speciella idag är att vi egentligen säger så här, jag talar med honom, och då menar vi egentligen att vi har skrivit, alltså vi har chattat eller snappat med en kompis eller med en förälder. Och då blir det problem när vi inte längre skiljer mellan talspråklig och skriftspråklig stil och börjar för det mesta använda just det här skrivna talspråket. Hur kan det se ut? Nå, vi bara behöver skärmdumpa ett Snapchat-meddelande eller en sån här dialog så ser man. Alltså, här finns väldigt mycket blandspråk, här finns låneord, här finns dialekt, slang, väldigt mycket språklig kreativitet, förkortningar, inga punkter och stora bokstäver och så vidare. Det här är helt okej i det här sammanhanget, men använd inte den här talspråkliga stilen i mer professionella sammanhang, alltså i skolan till exempel. Eller när du kommunicerar med någon som du inte känner. Nå, så här kan det se ut på Vilma. Jag har några exempel här. Och det är ju ditt professionella sammanhang när du kommunicerar som elev med din lärare. Vann ska jag skicka in svaren? På vilken sida? Och då undrar jag genast, vilka svar? Vilken sida, i vilken bok, är det en webbplats det är frågan om, inför vilken lektion, vilket ämne och vem är det som skriver? Visst ser jag det här uppe i de här gråa rutorna nu, men i alla fall, det hör till god ton att berätta vem man är. Jag hittar inte boken, den här jotton fungerar inte för jag måste logga in på någonting. Väldigt många frågor och irritationsmoment för en lärare som måste börja klura ut vad som egentligen avses med de här meddelandena. Så vad ska du göra? Jo, använd ett skriftspråk som gör att din lärare blir på lite bättre humör. Inled med en hälsningsfras, ett enkelt hej. Berätta vad det handlar om, var du befinner dig, varför du skriver eller ja, hur någonting inte fungerar eller fungerar. Avsluta med en avskedsfras. Och framför allt, använd skriftspråk, punkt och stor bokstav, hela meningar, ett standardspråk och inte slang och dialekt. Här ser ni ett exempel från verkligheten och mycket riktigt, läraren hålls på ganska gott humör. Hälsar och bjuder till och med på en emoji och tycker också att orsaken till den här frånvaron är befogad, att det är ett gott ändamål. Så, håll era lärare på gott humör. Varför ska vi använda ett skriftspråk? Jo, du framstår som proffsig, du blir tagen på allvar och framför allt, du skriver inte för skola och betyg, utan vi skriver för livet, för att vi ska kommunicera på ett smart sätt i ett visst sammanhang. Att jag vet var befinner jag mig nu och hur ska jag bete mig här? Ja, det här var allt från Skrivande skola för den här gången. Så, kommunicera med rätt språk på rätt plats. Tack för mig!